är det svårt alltså. Nej, alltså. Han är förklädd ju. Vad sa du? Är han förklädd? Om han är förklädd? Ja, han är det han som... Är inte det, vad heter han som du hade... Åh nej, nu är jag skratta. Vem tror att det är någon jag har jobbat med? Men sen någon som du var konferensier ihop med. Är det en kille? Alltså han som gjorde... Åh gud, det är så jävla roligt att jag tror att det är han. Vem kan det vara? Är det... Peter Magnusson? Peter Magnusson? Nej, Peter. Peter Settman? Ja, jag tror att det är han. Nej. Men ser inte ut som Peter Settman då? Jo. Ja. Och jag vet inte vilka grimager som jag inte vet att jag hade. Men det är ändå kul så här, Peter Settman. Han är ju smal och har kostym. Men det ser ju ut. Åh gud, men trodde du att han var förklädd? Ja. Men jag trodde att det heter utklädd. Förklädd, det trodde jag att man, liksom, man drog på sig man skulle göra ett bankrån. Men det kanske är annorlunda än Göteborg. Det är sjukt att det första som dyker upp i mitt huvud är att det är Peter Settman och han har klätt ut sig. Ja, det här säger ju allt. Det här är ett så kallat, alltså han är mycket på YouTube. Han... Jockeboy. Alltså jag kan inte andas. Nej. Okej, hörni.